Men det är lite som pommes frites och svenska ungar, eller alltså någonting nytt som har kommit i hyfsat modern tid. Ja, men så, och som egentligen inte ger någon näring. Ja, men du har helt rätt, för att vad har vi i Sverige haft klassiskt sett? Det är ju potatis. Och det är ju mycket stärkelse i detta. Men för att människor ska äta det så tillsätter man mycket socker. Så man får lite sötma på det. Man, säger du, hur fungerar det här? Är ris en basföda? Är det, vem är det som styr ris? Eller förlåt, majs. Ja, det är ju staten som subventionerar produktionen av detta. Ah. Staten utfärdar, sen ser ut vissa mjölnare som får mala det här till till millimil som man gör gröten av, en kiman av etc. Mm. Och där tillsätter man mycket socker. Och den här produktionen av millimil som gör sockertillsatsen tillsammans med stärkelsen gör att människor får diabetes. Oj. Näringstillsatsen i själva måltiden är jättelåg, man får blodbrist till slut. Barnen som sagt är kortväxta. Så det, och det här är det de fattiga äter? Ja, på landsbygden. Ja. Jag kan också bara säga att om du lyssnar nu och har tillgång till Facebook kan du gå in på P4 Göteborgs hemsida där vi sänder live just nu. Och där kan du också se hur det ser ut, det här enchima, den här majsgröten då, som inte var gjord på majs och elefantsaliv som jag trodde, utan bara vatten. Får man smaka lite gärna på den här majs? Varsågoda. Är det inga tillsatser alls? Nej, nu? Inte. Det är bara majs helt enkelt. Det är bara majs. Väldigt gärna som, vad heter det där som de äter i Småland? Palt. Fast inte kokt. Väldigt sekt. Lite grynigt. Smakar ingenting. Papper nästan. Mm. Det här lever man på alltså. Det lever man på. Noll näringsvärde. Mm. Bukfylla. Okay. Japp. Vad dryggar man ut det med då, om man nu bor på landsbygden och inte har så mycket mer än just majsgröt? Då går man ute på ängarna och åkrarna och dikeskanten och hittar gräshoppor. Larver. Och en liten fisk som heter carpenta. Och det är fattigmans proteintillskott. Okej, okay. Använder man i matlagning? Ja. Man fräser upp? Ja. Okej. Okay. Jag lägger det här så ni kan se på Facebook. Här har ni den här gräshoppan och så larven och så lilla carpentafisken där då. Väldigt små saker. Man måste äta väldigt mycket av det här då, eller? Ja, men gör ju inte det. Det är därför man blir sjuk efteråt. Mm. Du får ju diverse bristsjukdomar som resultat av det hela. Nu har jag en gräshoppa här som man då äter ungefär som räker. Man sitter och skalar och pillar i sig. Det är räkfest idag. Ja. Den här ska jag helst inte äta nu då, eller? Jag har inte tillagat den, så jag tar ingen ansvar. Nej. Och de här larverna då, vad gör man med dem? Steker som de får också blöta upp en stund, steka. Så de får lite yta, vet du. De är godare då. Mm. Det luktar solbutik. Kan jag känna här. Jag har åt upp mina. Nej, det får du inte göra. Men däremot den här lilla fisken då. Torkad fisk. Ja. Berätta, vad gör man? Den biter av bakom huvudet. Såklart. Du gör det. Självklart. Och, vänta, nu är vi tysta. Har vi när Stefan äter. Det är också lite papperskänsla här faktiskt. Hur smakar det? Nej. Ja, soaffär alltså. Du går in i en sobutik. Ja. Fiskmat. Ja, det luktar som fiskmat gör det. Vi tar en kort paus här då. Jag har aldrig smakat det här.